Ja, hej ska du ha! Varmt välkommen! Eh, som vanligt. Eh, så här är det, jag spelade in en video om HSP och HSS för lite tag sedan. HSP, Highly Sensitive Person. Många som känner igen sig i det, särskilt eh, de som vaknar upp. Och HSS, High Sensation Seeker. Jag sa i den här videon att jag är både och. Jag bara så jag var liten. Och så träffade jag en kvinna häromdagen faktiskt live som hade sett den här videon och sa, men hur gör du? det? Hur hanterar du det här HSP? grejen. Eh, och då insåg jag det kan vara bra att köra en liten follow-up video här och förklara hur jag har gjort för att vända det här um, förvirrade tillståndet till, <laughs> till någonting som faktiskt är en otrolig tillgång. För det här är ju en tillgång. Du som inte såg andra videor kan rekommendera att kolla på den först eller också skiter du i det så kollar du på den här. HSP, sen jag var liten har jag varit HSP jag har känt vad andra känner och det räcker att jag tänker på dem. Jag behöver inte ens vara i närheten av människan så kan jag tänka på dem och känna hur de känner. Och det här var ju otroligt förvirrande. Och lite jobbigt. Säg att jag skulle träffa någon människa och så tänkte jag på den människan och så blev jag nervös. Jag insåg att många gånger så kände jag att den människan var nervös. Men jag trodde att det var jag som var nervös. Kanske vi förstärkte varandra här också, studsade fram och tillbaks. Nervositeten om den människan också är HSP. Men det jag har märkt när jag tittar tillbaks. Det är, jag, se, jag använder min HSP för att anpassa mig. Jag skannar av en situation och så anpassar jag mig. Jag dämpar mig, jag justerar. Jag brukar säga att jag hade svart bälte i kameleont. Jag var extremt bra ska jag säga, på att anpassa mig, läsa en situation och liksom ja, synka in och känna av ja, stämningen i rummet, känna av en människa. Jättebra på det, men jag är fortfarande jättebra på det. Men skillnaden nu är att jag påverkas inte av det för jag vet vad som är jag. Och det här, Jag har en symbolisk bild här, ett stearinljus. Jag vet inte om det, jag tror det syns ganska bra. Stearinljus, det får vara, symbolisera min inre låga när jag börjar med det här. Eller börja! <laughs> ja, när jag börjar med HSB. Nej, men när jag var liten. Och den här lågan var ganska lätt att blåsa ut. Du kan ju blåsa ut ett ljus. Det, det kan de flesta göra. Eh, inte alla, men eh, en liten låga eller en tändsticka, den är lätt att blåsa ut. Och i början när jag var här, då var min inre låga, min inre sanning var liksom svag. Så jag kände av alla vindpustar från alla håll så här. Och, och det slutade med att jag stängde av, jag isolerade mig och liksom skydda min låga från alla vindar och pustar och stormar och allting som ville blåsa ut den. För det var, det var bara fladdra så här ju. Nu blåses den aldrig ut helt. Men liksom var, det var, kändes vobbligt. Så därför brukar jag stänga av helt och skärma av mig och sätta upp sköldar och allting. Men jag insåg en sköld eller någonting, det, det är ju, okej okay, det är skydd, men det är en begränsning också. Det som jag har insett efterhand, ju mer jag, nu har jag ju gått igenom två uppvaknanden, jag har bott i skogen flera månader och, och så vidare och hittat mitt center mer och mer och så där. Men det som var skillnaden märkte jag, det är att det här ljuset blev en eld. Jag pratar ju mycket om, eller vi pratar om, dig och alltihopa pratar ju mycket om det här med sovande solar. Att det finns en sol inom dig som du kan tända och låta vakna och växa. För, vi brukar också säga att tiden för sköldar över. För när din sol, när din sanning brinner stark och du kan inte blåsa ut den, du kan inte blåsa ut en eld. Om du tänker på en majbrasa så, här, så du kan slänga på en bil eller vad som helst. Eller en skogsbrand, en vind gör det bara starkare. Så det som händer har jag märkt med mig, när jag verkligen har min sanning och jag står för vad jag tror på, jag bryr mig inte så mycket om vad andra tycker och tänker, utan det här tror jag på. Dels så träffar jag ju rätt tribe, jag träffar ju människor som som jag vibrerar med, resonerar med, precis som här i The Awakening Love Tribe. Det bara människor jag känner, wow, vilken vibe. Man känner sig större. Man känner sig expanderad. Och då Nej, men min nu, min sanning som liksom blir starkare och starkare och jag står för det jag tror på, dem. det här tror jag på, det spelar ingen roll vad du tycker. Du kan tro på vad du vill. Det här tror jag på. Jag säger nej och jag säger ja. Och jag följer min instinkt, min så här, gut feeling. Känns det inte 100% ja, då är det nej. Och det har gjort att jag fortfarande känner av, jag, till och med att jag känner av mer. Eftersom jag inte försöker undvika det. Jag har inget problem med att känna av nu. Då kan jag gå och säga, okej, okay, är det här jag? Hur, hur mår jag? som går tillbaka till mitt center. Någon kompis som lärde mig för många år sedan. Okej, okay, jag släpper allt som inte är mitt. Men tänk på det, om, om du tänker på en viss situation eller en person så oftast är det att du känner hur de känner. Om någon har varit otrevlig mot dig och du tänker på dem och du känner så här massa obehag, men du känner antagligen hur de känner sig. För en människa som är otrevlig mot andra, de mår ju inte bra. En människa som vill trycka ner andra känner sig liten. En stor människa lyfter andra. Men det är alltid så. Människor som trycker ner andra, de känner sig små, de vill trycka ner. För att känna sig större. Kanske inte alltid, men så ser jag det och vi det i alla fall. Okej, okay, så det här är liksom en rent praktisk användning av HSB, för det är en superkraft. Det är inte alla som har den här inkänningen, det är inte alla som är. Men som jag sa, highly Sensitive är också highly Sensual. Kanske inte highly Sexual alldeles, men highly Sensual. Du känner mer. Och det gäller inte bara med alltså, känslor utan alltså egentligen dina sinnen är oftast öppnare än på ja, många andra. Så det är en otrolig tillgång om man nu ska ha en fysisk kropp på jorden som är en fantastisk planet. Då är jag hellre HSP än highly disconnected person eller något sånt där. Så kan det vara. Sådär, praktiskt tips. Och om du undrar, ja, men hur gör jag rent praktiskt då? Ja, men det är Våga stå för din sanning. Våga säga våga säg nej till exempel. När du säger nej till någonting, då säger du ja till något annat. Det kan vara som att du säger nej till en person, så säger du ja till dig själv. Jag vet att jag har med många kvinnor, de önskar att de hade sagt nej. Många fler gånger, till exempel till sexuella encounters. De skulle ha sagt nej. står förstår också, när du väl har släppt ut din sanning och börjat vandra din väg och då kommer den här vägen att öka. Vägen och elden ökar i styrka så det blir svårare och svårare att göra sånt som inte är resonant med dig. Vilket är jättebra, samtidigt är det lite <laughs> kamoufferande bara för det går liksom inte att avvika. Jag mår fysiskt dåligt. Dels som jag inte talar min sanning. men inte säger någonting jag känner jag bara måste säga. Det som det kommer in i mig och så sitter det kvar i kroppen och så kan jag inte låta bli. Det släpper inte först jag sagt det här. Eller uttryckt det eller skrivit eller vad det nu kan vara till någon person. Har man väl börjat leva sanning så går det liksom inte att gå tillbaka. Eller ja, det blir väldigt, väldigt jobbigt i Sådär, hoppas du fick någonting av det här. Fick du inte det? Ja, det spelar ingen roll. Allt är som det ska. <laughs> Men eh, vi önskar dig i alla fall allt gott och mm, önskar dig en trevlig stund med att kyssa dig själv på händerna. Mm. Mm. Sådär, om du vill. Gör precis som du vill, men det är som sagt ett bra sätt att visa att du älskar din kropp och gör du inte det så kan du i alla fall visa att du vill älska din kropp. Jag påminner dig igen att du är den enda du, det har aldrig funnits någon som du kallar alla allra någon som du heller. Och du är här på jorden ett kort tag och vi tackar dig för att du inkarnerar just nu. Det är otroligt spännande tider, särskilt här i Norden. Särskilt här i Norden. Det är um sa min mormor till mig när jag var liten. Ljuset kommer från norr sa hon. Det händer mycket uppe här och det kommer att hända mycket. Det är krafter som sover här. Det är en annan en annan femma eller annan videostory. Men du, jag önskar dig verkligen allt gott och äh, ja, med kärlek. Vi syns snart igen.